Henrik Tuvander, Puppe här. Hör du, jag tänkte du skulle få se mitt vardagsrum. Det kan vara lite coolt, bara så att du vet. Har du vägarna förbi så är du välkommen ut. Jag behöver alltid hjälp med elektricitet och allt. Ha det bra så länge. Så här ser det ut i alla fall. Fem meter takhöjd. Så här. Bum, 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 bum. Väldigt ordentligt byggt. Det är ett rum i rummet. Nu byggt. Och så är det lite... Ja, du vet. Det är Olle Enarm som spelar trummor. Jeppe Gamle spelar bas där borta. Och så blam, plam, plam. Så här och så lite faxar och grejer och mikrofoner. Och... Här sjunger Sirre Norman. Hon sjunger som en gudinna. Där inne har vi mixerrummet. Och multikablar och allt bla bla bla. Och så lite medhörningar och grejer. Och så inspelning där uppe då, så att vi kan alltid spela in alla rep och allting. Och så rum i rummet som sagt var och... Sådär. Så att du är välkommen ut till mitt vardagsrum när du vill, Henrik. Ha det bra.